Här har ju alltid varit en lite undanskymd del av Stockholm. Jag minns när jag var 10 år och gick i Högalidsskolan att då kajkade man sig över hit och byggde hemliga kojor och såna här saker här. Och det är ju fantastiskt att det här området fortfarande finns kvar på det här viset. På det sättet är det ju fullkomligt unikt. Liten vildmark på Södermalm så att säga, eller mellan Södermalm och Årsta för att vara exakt. De odlade faktiskt en hel del också, för det är väldigt bördig och fin jord här. Modlat mycket grönsaker och mycket äppel- och päronträd. Och de har till och med odlat så mycket så de har sålt faktiskt. På Kornhamns torg stod de och sålde. Vi är här också med Södermalms stadsdelsgrupp och den anordnas ju nu tillsammans med Naturskyddsföreningen, den här guidade turen, och det är absolut värt att bevara. Sen så tror jag att det är viktigt också att påpeka att vi ser ju den här möjligheten att vara här, den här tillgängligheten under ansvar, som är väldigt viktig också. Att man är här tillsammans med en guide som kan berätta om hur man ska förhålla sig på ön och hur man ska kunna respektera de värden som finns på ön. Men just det att det finns många olika naturtyper, det är det som gör också att vi har så stor hög artrikedom. Man ska behöva göra en inventering faktiskt nu. Man ska inte kunna politiker driva igenom och betala en inventering av de arter som finns, både växter och djur. 1980-talet så gjorde man en, Per Sigurd Lindberg som gjorde en inventering. Kom fram till 172 olika kärlväxter. Fågelarter och häckande fåglar kom man fram till då att det var 25 stycken. Sen finns ju alla andra fåglar som bara stannar in här. Så nu ska vi försöka lösa det här med tillgängligheten hit och hur mycket tillgänglighet och hur mycket ska man kunna komma hit. Området bör ju kunna utnyttjas av fler, men utan att de här fantastiska naturen slits ner eller förstörs på något sätt. Och det är liksom den intressanta frågan nu. Hur får vi till det? Precis, man får ha en balans mellan just att besökstrycket får inte bli allt för hårt. Det får inte slita för mycket. Det ska också kunna kontrolleras. Så om det slits för mycket så ska man kunna dra tillbaka något. Samtidigt som man också ska ha någon form av utbildning, att det sker under bra och ansvarsfulla former när folk väl är här. Kan man uppnå de två kriterierna, då tror jag att det är möjligt att också utöka tillgängligheten. Just nu så finns det ju, man ska ju känna till då historien, att Centerpartiet gick ju till val 2010 på att anlägga en nattklubb på Årsta Holmar. Det var ju det ursprungliga löftet. Det har man idag dragit sig tillbaka något ifrån de utspelen. Och nu pratar man om en permanentad brolösning. Man har uppskattat att den skulle kosta ungefär 40 miljoner, lite drygt. Södermalms stadsförvaltning har faktiskt utrett frågan. Och då kom man fram till att de värden som finns på ön är så viktiga att bevara och kommer att drabbas så negativt om man permanentar en brolösning och besökstrycket helt enkelt går utan kontroll, att man avrådde starkt från att göra det. I ett andra skede så valde då Centerpartiet nu att lägga ungefär samma skrivelse fast i trafiknämnden och utreda samma sak igen i en annan nämnd, för man hoppas helt enkelt att få ett annat svar. Vi har tillförsikt till att man inte kommer få ett annat svar än det man redan har fått så att säga, lokalt i stadsdelsnämnden. Och vi är från Miljöpartiets sida helt på förvaltningens linje. En permanentad brolösning är inte bra, för då kan man inte uppnå det här med kontrollerade besökstrycket. Och det har helt enkelt, det är en alldeles för utsatt miljö för att göra det. Och så ska man ju utreda om man kan göra naturreservat av de här öarna tillsammans med Årstaskogen. Och det vore ju väldigt bra. Och då behöver man göra en ordentlig artinventering som inte är gjord här på väldigt länge, så att vi vet exakt vad det är som är värdefullt här och hur vi ska göra för att skydda det. Absolut, absolut. Det finns
det finns dels den här parallella reservatsutredningen som görs, den är väldigt viktig. Och det är där vi har viss rädsla att man legitimerar en brolösning genom att det blir ett naturreservat. Men vi tror inte att det räcker, utan en naturreservat är positivt och utöver det så vill vi inte se en bro. Mm. Ja. Ja, då får vi tacka för idag och ta oss in i någon lite varmare miljö. Det är lite kyligt idag kanske. Absolut. Mm. Tack så mycket.